Ja. Här ser vi Lettlands alla stadsvapen. Jag kan zooma för er som är extra intresserade av det här. Vi ska gå till balsambaren. Kanske inte för att dricka någon balsam, men i alla fall för att tala lite grann kring den här utmärkta drycken. Ja, här har vi pulvertornis som ni nyss har hört om. Här kan man ju tro att det står bash, men det gör det inte. Det står bars, det är alltså bar. Jo, svart balsam, det är någonting som man ska ta när man är riktigt, riktigt förkyld. Man kan dricka det annars också, men speciellt då. Vad säger du, Peter, om den här dagen? Ja. Det är lite svalare i den här huvudstaden än de andra vi har varit i. Men det är härligt att vara tillbaka på gammal intrampad mark. Se om. Se till. Och vad är klockan? Va? Vad är klockan? Det man kan säga mer om den här staden är att svenskarna har ju trampat många gånger här förut. Och det jag tror... Peter glömde bort att berätta att de försökte bomba sönder och samman det pulvertornet. Vi sitter alltså fortfarande kulor, kanonkulor. Ett stort svenskt misslyckande. Jag fattar inte hur de kunde... Alltså det är bara bomba. Men det gick inte. Nej, vi går vidare. Men det får vi ta på oss alla lite grann en sekund. Ja. Här faller jag. Akta kameran, det är ganska dyr Ja, det här är en så kallad svensk polka. Vad vet du om den? Ja, den har fått namnet eftersom svenskarna var här. Och om man tittar upp till fönstret där uppe. Så om jag minns rätt så där uppe bodde en gång stadens böder. Bor han kvar? Nej, de har skurit ner på den tjänsten. Okay. Det ska vi ha.
Ja, vad kunde man annars förvänta sig den här dagen? Aurora är stängt. Balsambaren har försvunnit. Men det var i alla fall en trevlig promenad. Då säger vi tack och hej.